får du öppna. Ja, kanske. Just det, som på tv där. Sån här. Får du öppna? Du får öppna nu. Ska mamma hjälpa dig? Ska mamma hjälpa? Får Håkan filma då? Ser du vad är det här då? Jag vet inte om man har stylat. Jag tror att man har en hel del av goda. Nej, men vad är det där för fint? Vad är det? Sen finns det alltid detaljer som går upp. Vad är det? Är det för något? Tack så mycket. Claes-Johan, du stannar kvar. Vi ska prata lite kungligheter med Vad är dig. det för något? För en bit härifrån. Fjäril, menar jag. jag. Ja, och vad är det? Katt! Jag måste säga katten. Miau. Missetta heter katten. Vad är det där för något då? Fjäril. Jag kan slå.